P4. Vad kan man säga om kurvan y är lika med f av x i punkten med x är lika med negativ 3? Om... vänta. Det kommer igen den där. Y är lika med f av x. Om f av x är lika med... Nej, f av 3. Negativ 3. Är lika med 0. Och sen när x är lika med 3. Negativ 3 står där. Och sen f bis. Negativ 3. Är större än 0. Det vill säga från liten till minst. Det är det minimipunkt vi pratar om här. Här kan vi se att om den här är lika med 0. Det betyder att det är en extrempunkt. Antingen minimi eller maximi. Men den här berättar till oss att det här ska vara minimi. Därför att det är större än 0. Det mindre än 0 det ska vara maximi. Men större än 0 är det just nu. Så det ska vara maximi. Vad kan man säga om kurvan? Kurvan har minimipunkt.